Hi babes! I have used Swiss Clinic treatments for a long time now and I really appreciate what the brand stands for. At Swiss Clinic, making a difference is key, and primarily they are making a difference for all the customers' well-being. And now Swiss Clinic have asked me what I've done to make a difference in my life. So here you have me in my own apartment and also my office. Because one of my biggest changes in my life, and therefore my Make a Difference 2018, is when I quit my full-time job and started my own business. It was so scary but so worth it. Since then I've done so many challenging but fun things. I've released 2 collections with Mad Lady. I've traveled the world as a model, and actually I want to show you some of the fun stuff I've done, so take a look at this. Are you ready? Yeah. Det är skitbra att vi är här. Oh, it makes me so happy to look at all those memories. After I've done this huge step for myself, I've thought, who have impacted me the most? And I need to say that it's my mom. And she have given me the inspiration to believe in myself and really take all the chances I get. And since it's International Women's Day today, I want you to meet my mom. Och här är hon, min mammi! Välkommen hit! Tack! Kan du berätta vad du heter? Jag heter Anna. Ja. Ankarman, lika som dig. Ja, tro det eller ej. Jag vill ju ge mycket cred till både dig och pappa för att jag har vågat ta chansen och följa mina drömmar, våga starta eget bolag och sådana saker. Hur upplever du att det var för dig när du var liten? Vad fick du liksom den styrkan och modet ifrån att göra det? För du har ju också eget bolag och haft flera olika egna bolag. Alltså jag startade ju mitt företag när jag slutade gymnasiet. För då fick jag av min pappa en registrering av ett företag. Och då mitt första jobb var att jag var värdinna på någon byggmässa. Min pappa jobbar ju som arkitekt. Och då hade de behov av det, och så började jag med det. Så tyckte jag att men det här är ju lätt, jag kan ju göra lite vad jag vill. Och så har det nog alltid varit, att när jag har föreslagit saker, att jag ska åka och jobba som au pair, eller när jag skulle jobba som modell, men då sa alltid mina föräldrar att ja men gud vad kul, vi kommer att hälsa på liksom. Det var aldrig så här, men tror du verkligen inte kommer klara det? Eller, det var alltid kul. Kör på det. Vad kul, för då är det verkligen för dig också att du har blivit pushad mycket hemifrån. Jag har inte blivit pushad alls, men det är ingen som Men det har varit positivt. Ja, det har varit positivt, men det är ingen som har sagt här, ska du inte göra det här eller det här, utan jag har ju kommit på grejer själv, och sen så har det bara varit jättekul. För du är ju en väldigt naturlig entreprenör, och jag har ju egentligen bara sett liksom den senare delen i ditt liv, eftersom jag inte fanns i, eller kunde vara medveten i ditt första del. Men för dina föräldrar har ju varit anställda, eller hur? Ja, inte pappa. Han har ju varit egen egentligen sedan han var kanske 40 år eller något sånt. I byggbranschen och ritade hus. Ingen utbildning då, men han har lärt sig själv. Så att det har jag också sett, att det är bara att köra om det man tycker är kul. Man måste inte kunna allting från början, utan det kan man lära sig. Ja, men det är väl också så man vill ge till sina barn, att det är bara att prova. För att man kan så mycket. Man måste inte ha allting färdigt först, utan det kan komma eftersom. Och det är också det som är roligt tycker jag, att man är lite ute på hal is och så lär man sig nytt. För om man är världsbäst på något så blir det lite tråkigt. Och det var faktiskt min nästa fråga också. Pratade ni innan ni fick mig, eller kanske när du var gravid och sånt, hur ni skulle uppfostra mig i den aspekten? Nej, det tror jag inte. Utan jag tror att vi är så lika på det, att man tror mycket på något och då ska man göra det. Det är egentligen det, tror jag, som har fört oss samman. För vi märkte liksom att den andra tyckte att alla möjliga grejer var kul, och väldigt många tyckte att väldigt många grejer var läskigt. Men sen är det ju också, jag menar, om man går tillbaka till det där med hur man vill göra med sina barn, så när de är små då är de ju en person. Jag menar, när du var liten så var du ju väldigt sprallig och utåtriktad och liksom ohämmad och glad och så. Men vi såg ju inte exakt vad du ville göra eller så, utan vi var ju mer såhär, gud vad spännande det ska bli, vad hon ska hitta på. För vi förstod ju att det kommer bli något jättehärligt. Och det är ju jätteroligt
jätteroligt att se nu att du har det här modet. Och vi fattar ju också att det är självklart för dig, för du har sett det här hela ditt liv. Ja, men nu vill mamma jobba med events. Ja, då gör hon det. Ja. Och sen så blir det något annat, och då blir det självklart. För jag märker själv att folk säger till mig dagligen att gud, du har sånt mod och du har sånt driv och hur liksom får du göra alla de olika sakerna. Och det handlar ju verkligen om att jag vågar ställa frågan. Jag vågar säga att ja, men jag kan det här. Och det känner jag verkligen. Jag vet ju inte hur mycket som ligger i min personlighet och hur mycket som ligger i miljön. Men jag känner ju själv att väldigt, väldigt mycket har kommit från er, just som du säger, att det är en självklarhet för mig att våga. Det är aldrig någon som har sagt till mig så här, men ska du verkligen? Ja, men jag tror också att om man inte får den här pushen, det kan också få en att bli taggad liksom och verkligen visa att nej, men man kan göra mer. Absolut. Det var ju såklart en annan tid också med mina föräldrar när de var unga. Då gjorde inte folk såna här saker. Nej. Man tog inte så avancerade steg, utan det var viktigast att man överhuvudtaget hade lön så man kunde försörja sin familj. Man reste ju inte liksom som man gör nu och alla de här grejerna runt om. Det var ju bara det viktigaste för att egentligen överleva på ett bra sätt. Kunde du uppleva då motstånd, att folk tyckte att du var tokig som skulle göra en massa nya grejer och sådär? Jo, men det har det nog varit hela livet, så det har man väl kanske vant sig vid. Att man kanske håller tillbaka lite och inte berättar allt för att det blir liksom lite too much. Det gör ju inte du då, men nej, jag håller inte tillbaka, men det är som du säger, det är en ny tid. Ja, en tid är liksom accepteras på ett annat sätt. Och sen är ju jag också inne i någon slags här mediebransch där det kanske är mer accepterat, tänker jag. Men det var jätteintressant det här du sa om att man kan hitta ett driv i att inte bli pushad också. För det känns som att det är det som mest syns när man läser intervjuer eller ser intervjuer på tv. Så här, ja men hur har du kommit hit? Nej men jag fick ingenting gratis, eller jag var retad i skolan eller sådana saker. Så att jag liksom kände ett sånt driv att hävda mig eller att bevisa motsatsen. Så jag tycker också att det är viktigt att visa att man måste inte ha kommit från the bad side för att ha drivet, utan man kan också få det av sin miljö och sin familj. Och det är jätteviktigt också när man uppfostrar barn, hur stor inverkan man har på sina barn och sina barns framtid. Så tack för det. Tack. Snyggt. So my make a difference is the day I went my own way, I listened to my own heart and quit my job and started my own business. Use the hashtag MyMakeADifference2018 and share your story. Let's inspire people.